Välkommen till Riket Tillsammans. Detta är dagens avsnitt. Bli din egen förmögenhetsförvaltare. Men idag intervjuar vi Jusso från Riket Tillsammans-communityn och han kommer och hälsade på oss från Finland. Och vi pratar om hans synsätt kring sparande, kring pengar, hur han har gjort, hur han har tänkt. Och han har ett antal tankar som jag gillar så här, vad ska man säga, filosofier att leva enligt. Och just den här, bli, resonera som eller bli hellre en förmögenhetsförvaltare än investerare. Och vilka fördelar och lite andra perspektiv det ger när man tar hand om sina egna pengar. Ett alternativ till fyra principen. Ja, och han har ju följt oss i många år och han var så här, ja jag gillar fyrahinkarsprincipen men ändå inte för att här är ett bättre sätt. Och så har han faktiskt tagit fram ett sätt som han kallar för Total Return Risk Approach där man utgår från risk och man utgår från två ganska enkla frågor med riskkapacitet och risktolerans. och Sen räknar man ut sin riskbudget och så får man ändå en fördelning och så kan man titta på hela sin portfölj inklusive liksom med buffert för det liksom obundna kapitalet. Så att vi går igenom det och där finns en checklista tillsammans i avsnittet som man kan ladda ner och kolla och testa då Jussus modell. Varmt välkommen till Rika Tillsammans-kanalen som handlar om allt som är roligt med privatekonomi och livet. Varje vecka delar vi med oss av våra erfarenheter, vår livsresa, våra framgångar och våra misstag så att du ska kunna göra din ekonomi och ditt sparande och ditt liv lite rikare. Vi som driver denna kanal heter Caroline och Jan Bolmesson. Varmt välkommen, Jussu Rantasalo, eller JR, i forumet. Och jag tänkte först att jag skulle göra en seriös presentation, för man ska ju vara seriös. Men sen såg jag din egen, som du skrev i forumet. Då skrev så här, jag är en finne som försöker skriva om alldeles för komplicerade saker och ting på mitt tredje språk. VD, jurist, deltidsmusiker, finansnörd som tror på riskhantering och enkla men diversifierade portföljer. Och jag vet att du är proffs på privatekonomi och sen slutar han med så här, varför Paris när det finns Åbo? <laughs> Okej, okay. det låter bekant i alla fall. <laughs> <laughs> tack <Redan> dig! Välkommen! <laughs> tack, tack! Det är jätte, kul att vara här. Ja. Jag måste säga att det, det känns faktiskt ganska otroligt att vara här för att liksom jag berättade om min liksom, Rika Tillsammans-historia. Liksom. Ja. Alltså, det var en fråga i forumet här. Hur, för, för du bor ju i Finland ja, och är. du är på besök här eh, idag ja. eh, och bor i Åbo. Ja. Det var ju någon som frågade också, så, här, så hur börjar man lyssna på Rika Tillsammans <laughs> bra... i, i Finland? <laughs> ja, det är en bra fråga. Jag faktiskt jobbade på ett svenskt företag för 5-6 år sedan. Och, liksom, och, och som sagt, Svenska är mitt tredje språk och liksom, jag jobbade väldigt mycket med, med, med svenska människor. Och, och liksom, jag tänkte att okay, jag måste, måste göra något med, med att liksom förbättra min svenska och jag började lyssna på svenska podcasts och poddar. Uh, Apple Podcast, bara rekommenderade, du ska lyssna på Rika tillsammans. Så sen lyssnade jag på Rika tillsammans, så det, det där här är ett skonspar som pratar om räntefonder. Jag tänkte, tänkte att det här är otroligt bra. <laughs> liksom. ja. Och sen, har jag, sen dess har jag liksom följt, följt er och började att uh, skriva i forumet typ, ja. för tre år sen. Och det, är, och det är väldigt uppskattat, för att du har ju skrivit många och vi kommer komma in mm. på det idag. Så här, hur kan man, du tänker ju mycket kring privatekonomi Ett. och du har jobbat i, inom finans eh, hela ditt liv. Mm. Eh, och Vi kommer prata om nya sätt att se jag Hörde privat. du nu vad jag just sa, att han lärde sig svenska genom att lyssna på riktigt. Jag, jag förnekar det. Jag vet att det är andra som också sagt det, men jag har så här, hur kan man ta liksom skånska? Det var bara en parentes, men fortsättare du var. Men, men vi skojade om det, så att vi vet inte om man behåller sina är. Vilka är det? Men, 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 men jag tänker så här, har du alltid varit intresserad av privatekonomi? Ja, det har jag. Det har jag varit. Och, och liksom... Jag, jag är liksom in, ingen proffs på området investerande eller sparande men jag är absolut ett, ett proffs i, inom området privatekonomi. Jag har jobbat på, på bank och jag har jobbat uh, hela min karriär på, på um, kredithanteringsbolag och liksom kreditupplysningar och sådana. Och jag har också sett, gans, sett ganska mycket det när folk har tufft med, med, med sina pengar och sin privatekonomi. Och det, det är något som, som jag vill också hjälpa lite grann. Liksom, ja. jag, jag, har, jag har varit mera intresserad av liksom fenomenet än liksom själva tekniken eller investerande och, och aktier. Jag gillar fonden men liksom, jag är inte så in intresserad av liksom tekniska eller mattegrejer. Ja. Men vad, säger du, vad är fenomenet liksom för dig? Men, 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 ekonomin, hur kan man liksom leva ett stressfritt liv med, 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 när det gäller pengar och ekonomi. Och liksom. Hurdana liksom saker är det ofta bakom, mans beteende och liksom saker som påverkar våra, våra ekonomier. Och och vad är dina största så insikter eller guldkorn? För att jag vet just det här med att mål, För du, du skrev till mig också så här, Jan, en punkt vi måste ta upp det är så här, målet är att leva ett stressfritt liv, inte maximera högen av pengar. För, <laughs> ja. Kan du inte säga någonting, för, för det är ganska... Udda. Det är ganska, ja och, och ändå ganska nära vad vi har ja, kommit till på, just, sist, på liksom. mm. Ja. Mm. Men jag, jag tror att, det, att, att man, man måste se ekonomin som, som, som helhet. Att vi så ofta springer direkt till liksom, nitty-gritty details och liksom, fonder och enskilda aktier och sådant. Jag, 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 jag tycker att man måste börja liksom, från helheten och titta på sin ekonomi som helhet och börja därifrån. Och, liksom, uh, Först stora grejer, liksom, balansräkning och resultaträkning som du har också pratat ofta om. De, de måste vara liksom på, på, på ett rätt ställe och sen kan man tänka på sparande och investerande och gå lite djupare i, i detaljer. Jag tror att det, det är viktigt att börja från, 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 från rätta hållet. Mm. Och då är det så, inkomst och utgifter och basic. liksom exakt. Att det bara det ska ligga och, på plats liksom, och, i ens liv. Exakt och liksom först att det här är inte bara om matte och det Nej. här är inte bara om liksom, teknik utan det här gäller väldigt mycket psykologi och liksom, hur, hur tänker vi om livet och liksom, hurdana mm. mm. kretsar är vi och liksom, hur beter vi oss i de, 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 de kretsarna och liksom, hurdana val gör vi. Och, mm. Man måste börja därifrån. Och jag det är... och, och hur, hur tänker du själv? Hur tänker jag själv? Ja precis, alltså så här med, med, ja, men så här, vad är viktigt i, i ditt liv? Liksom, i det här? Ja, jag gillar faktiskt det där uh, Ramit liksom du kan beskriva ditt eget rikt liv. Eller? Mm. Och, alltså vad är mitt rika liv? Uh, jag, jag tror att det, det är att liksom hålla stress, stressen liksom ganska låg. Och, och, ja, jag, I mitt jobb kan jag inte göra det alltid men liksom, när det gäller just pengar, liksom, ha, ha ganska mycket, mycket liksom utrymme där, när, när det gäller mina kostnader. Och liksom, det är viktigt för mig att liksom inte keep up with the jonesies. Göra mina egna grejer. Till exempel, en del, det, det, det kan låta konstigt men det är en del av mitt rika liv är liksom att köra lite gamla äldre bilar, men som, mm. som är i alla fall snygga och liksom, kan vara lite exotiska också. Men... För att en ny bil, jag har haft en gång en lite nyare bil och det, det orsakar väldigt mycket stress till och med. Kan ja, så, ja, ja, precis. Det kan orsaka stress ja. Ja, kan, kan vi skrattar på en Kan vi vara ute och körde och Karro körde på en kant och jag var såhär... <hör> jag, jag körde inte <hör> på en kant, ja. det var nära. Det Bilen skor jag. Mm. <hör> ja. men, men jag vill inte avbryta här nu när du var i mitt inne i något. Men... Mm. Jag tänkte på, det var intressant det du sa med att fundera över vilka, vilken krets eller vilka kretsar mm. rör jag mig i mm. och hur det relaterar till ens ekonomi. För Det tror jag inte att man tänker så mycket på. Ja. utan Man vill alltid vara i någon annan krets. Mm. Man vill alltid vara i någon lite finare. Man vill ha sin väska, man vill ha sin bil, man vill ha det fina boendet. Man vill alltid vara i den finare kretsen. Men tänk om man är i den utan man är i någon annan där man, känner, mm. man har stressfritt liv istället för att ha stress i den där kretsen där man vill vara. Liksom. Eller Jag skulle säga att det, det handlar väl om... så här, Vi tror att grupptryck bara funkar i skolan, mm. ja. men grupptryck funkar absolut som vuxna. och, och Jag tror att det är absolut. jättemycket som är grupptryck. alltså Inte minst så här media och influencers. Mm. Och man ska åka på en sommarsemester och en vintersemester. Eller du ska ha den bilen. eller Du, du ska liksom inte resa. eller Du ska äta klimat. Alltså jag tror att jättemycket liksom, press. Ja, Vad jag, tänker du? Jag, jag tror att ni fattar min idé helt och hållet här. Liksom. Och, uh... Men just förlåt. Ja. Får jag fråga då? För att det här kommer en tes som mm. jag har. Att, det var ju, de som har följt oss länge, vet mm. ju att för två år sedan, då var det mycket kring det där att köpa ny bil. Yep. <laughs> och det var en lång historia. Och sen köpte vi vår Tesla och vi var supernöjda med den. Mm. Men nu känner jag att jag inte behöver en ny bil. Mm. Och nu kan jag stå emot grupptrycket mycket yes. enklare för att jag har provat en gång. Mm. Och, så, och då menar jag så här, är det lite, inom citationstecken, lite förnämt för oss att sitta här och säga så här, nej men det jag, kan, jag behöver inte ny bil, jag behöver inte umgås i det där, jag behöver inte göra resa för att vi har gjort det. Mm. Är med och vi kan tacka nej. Medan jag tror att jag hade inte autentiskt för två år sedan kunnat säga så här, nej men man behöver inte en ny bil för jag har mm. aldrig någonsin i livet köpt en ny bil. För, och, för, för, förstår ja, du jag Jag kunde säga att det var jätteviktigt för dig. Jag, ja jag, jag, faktiskt skrev om det ja. mellan, mellan du och jag, liksom. det, jag. Jag kunde säga att det var, det var jätteviktigt för dig. Ja jag, jag fattar vad du menar. Men jag tror att ni, ni har också fattat liksom min ideologi här ganska, ganska bra. Mm. Liksom... Du har förklarat den bra. Ja. Tack, ja, tack den för det. Ja. Nej. Ja. Men och, och sen tycker jag också det, det är jätteviktigt att liksom hitta de sakerna som är, som är jätteviktiga för, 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 för dig själv. För, för mig är det till exempel musik. Liksom, uh, liksom det svider inte att liksom använda pengar till musikprylar eller, eller, eller jag gillar bra mat eller bra vin. Men det, sen finns det några andra grejer där jag, jag behöver inte visa eller bevisa något till någon. Jag tycker mm. att det är skönt att liksom leva sitt, sitt eget, eget liv. liv. Exakt, ja. eget liv. Ja. Mm. Men, men så så är det också just här, för att nu är vi alla här 40 plus. Mm. Är det en 40 plus-sak? Alltså är det en sak som kommer med åldern eller med erfarenhet? För jag upplever att det är mm. mycket lättare ju äldre jag blir. Jag vet inte vad mm. ni säger? Jo. Ja, det kan, det kan vara så. Och, och, ja, du, du, du sa det där grupptrycket. Ja. Jag, det, det, det behöver inte vara bara grupp idag, det kan mm. också vara keeping up with the Instagram. Ja, liksom, ja, gud, ja. Det grupptrycket kommer från hela världen faktiskt, ja. inte från dina egna kretsar. Ja som, som absolut. Och inte minst, du vet också forumet, alltså det, tyvärr så händer det rätt ofta att det kommer en kommentar som var så här. Jag trodde jag hade ett bra sparande, en bra lön och sen läste jag i forumet. Punkt, punkt, punkt. Mm. Liksom. Och jag sa så här, det är en tråd i forumet som är så här berömd nu, som är så här, vad har, du, vad har du i lön? Och där kan jag säga, oavsett vilken lön du, är, du har, så mm. kommer du få dåligt samvete. <laughs> eller dåligt självförtroende. Mm. För att man har hela tiden, man tror hela tiden att man måste nästa steg. Men jag tänker så här, en annan sån här punkt, när du sammanfattade lite din investering, så var investerande är en dålig hobby. Ja. Kan, du, kan, du, kan du inte säga något mer om det? Absolut, liksom... Uh, liksom investerande, det är faktiskt ofta ganska stressande. Det är liksom, särskilt nu när det är lite brött på börsen. Ja. Liksom. Vi, just pratade, vi har inte kollat, vi har inte kollat precis har sistone. Jussi frågade mig innan vi gick ner så här vi kanske ska kolla hur börsen har gått. När kollade du börsen säger Jag alltså jag vet inte, kanske två veckor sen eller något sånt. Ja. Ja. Vilket är ganska skönt, för då är vi det är på exakt. det där stressfullt, att det är inte exakt. så stressigt det här. Det inte. Medan vi har andra i forumet som är så här, klockan, jag tror vi hade igår kväll, så här, klockan 00.30 så var han så här Ja nu är det AC 72, jag sa, Ja nu är det bara en och en halv timme till den japanska börsen öppnar ja. så man kan kolla på sina siffror. Nej, ja, liksom. nej. Och jag var så här, nej. Inte ja, jag det var jag, inte jag måste berätta lite om, om min, min farfar. Ja? Jag älskade honom väldigt mycket och liksom, han hade jobbat som fan hela, hela sitt liv och hade ganska bra ekonomiskt. Liksom. Han var polis och ing, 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 liksom fancy, inget fancy jobb men uh, hade kunnat spara och liksom, uh, han började investera på, på 90-talet. Jag tittade på honom och, och, och tänkte att liksom, det är inte kul. Cool. Liksom, han, han, han sover dåligt ibland. Och liksom, det är ingen bra hobby. <hålland> som vi har pratat tidigare, <hålland> jag har aldrig någonsin ägt en enskild aktie. Jag, jag tror att jag kommer inte göra det någon, någon gång. Liksom. Och, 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 jag tror att det, det på, på grund av vad, vad, vad jag såg när det gäller min farfar. Och, och liksom, jag tycker att hobbyer ska, de, de ska vara roliga, de ska vara avslappnande. Och vad, vad är investerande faktiskt? Det är att sitta vid datorn och liksom kolla på siffror. Liksom, jag tror att vi måste ha bättre hobbies än det. Eller, mm. eller hur? Ja. Och jag, liksom, jag älskar det där teorin om alternativa kostnader. Du pratar om ja. dem också ibland. Då, liksom. Om man tänker på investerande. Och, och, och liksom hur mycket man kan man liksom spendera tid på det. Vad Om du spenderar all, alla de timmar på din hälsa, eller liksom läste eller lärde dig att prata spanska eller spela gitarr eller något sånt. Jag tror att det, det, det är mycket bättre att liksom, mycket, mycket spendera tid. Ja, precis. Jag, jag, tror jag, jag, jag gillar ju jättemycket det. Det fanns, det fanns ju några engelska professorer som sa ju så här att där är ju tre typer av investerare. Mm. Att där är de nyttomaximerande eh, investerarna, som som tjäna så mycket pengar som möjligt. Mm. Där finns de som gör det för kicken, mm. alltså som har det som hobby. Och sen mm. finns det de som gör det av sociala skäl, mm. alltså för att ha storyn. Ja. Och jag tror att, vilket jag propagerar för, att man kan absolut ha spaning som hobby, mm. men man behöver inte, för att få en bra avkastning, för att hamna bland de 10% eller 25% bästa, mm. så kan man ju vara helt passiv. Mm. och liksom, Då är man den här nyttomaximerande och mm. då, då är det precis som du säger, Nej, men då behöver du inte lägga tid på det. Nej. Utan då kan du ju liksom så här ägna dig på musik eller barnen eller mm. vad det nu än. Men det är väl roligt att du sa att man kan vara det av sociala skäl. Ja. Alltså investera av sociala skäl, för det förklarar liksom vissa beteenden. Sånt som en, vi har en släkting som säger, jag har varit inne och kollat på börsen ja, ja, ja. och vi är så, hur ska, hur ska ja. vi connecta här med varandra? Men, men, mm. men frågan är då från den här släktingen, kan vi inte connecta med varandra? Ja, ja, <laughs> precis, liksom precis, och, precis. Du förklarar men, det en hel del. Men, ja. men det blir alltid lite krigshistorier. Alltså. Ja, exakt, okay. exakt, exakt. Man ja, får dela med sig, Man, oh, du vet jag köpte den. Och, du vet, och det roliga är att för de personerna ofta, nu lite generaliserande, mm. det spelar ju inte ens någon roll om det går upp eller ner, för du har historien Mm. Oavsett. Mm. Så att man kan ju till och med så här berätta om, så här, ah, jag förlorade så mycket och det var ett skitföretag eller vad det nu kan vara. Mm. Men, men det roliga är ju så att du är ändå en ganska sofistikerad, trots att du säger så, Jag har inte jag har inte ägt någon enskild aktie, mm. jag liksom ägnar mig åt musik etc så tror jag att det är få som har tänkt så mycket ändå kring både strategi och, mm. och så här. Så att det är inte som att du är någon nybörjare, utan tvärtom. Utan då, då skrev du till mig också en sån här, ja men sluta vara investerare, bli en förmögenhetsförvaltare. Ja, exakt. Men det... oh, kan du inte säga någonting mer? Ja? Vad, vad, vad är det, en förmögenhetsförvaltare? Ja, vad är skillnaden på en investerare och en förmögenhetsförvaltare? No, men, jag tror att investera, liksom som privatperson, är just ofta om och det, det är ofta om just kickar, dopamin, dopamin ja. och liksom, krigshistorier och spänning och mm. sånt. Och när, när man tänker, om, om du jobbar som förmögenhetsförvaltare, så är det liksom, då, då, det, då, då gäller det in, inte någon tävling. Utan ja. liksom, det, det är liksom dina, dina pengar och liksom, hur ska du liksom uh, man dem på bästa sättet liksom, framöver på ett enkelt, balanserat och, liksom, och ett, särskilt känslomässigt liksom, hanterar, hanterbart sätt. Mm. Jag ja, att... Precis, mm. jag, jag, jag tänker säga: alltså det som jag gillade med det, mm. när du skrev det till mig så tänkte jag så här ja det är som att jag har outsourcat mina pengar till någon som ska förvalta dem. Och då är det som du säger, jag vill tusan inte att han eller hon ska få några kickar med mina pengar. Eller hur? <laughs> och, och det är exakt vad jag menar med det där känslomässigt hanterbart sätt. Ja. Att liksom, kan vi liksom outsourca oss själva lite grann från pengarna och liksom, se inte dem som en tävling eller som krigshistorier. Och, och liksom. ja, ja, det är ett helt annat perspektiv ju, och ja. mål. Liksom, ja. mm. uh... Och liksom, jag, jag tycker att det, det är... Väl, det är liksom viktigt att förstå hur hela detta funkar. Och tack för att du sa att jag är sofistikerad. Men jag tycker det är viktigt att förstå hur det funkar men, men, liksom, men fortfarande hålla det ganska enkelt och, och liksom lång, långsiktigt. Jag tycker det, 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 det är viktigt. Mm. Och liksom, och jag tycker att liksom ekonomi och, och sparande borde vara alltid en viktig del av våra liv men, men också samtidigt en Ganska, en, så, så, så osynlig som möjligt mm. liksom, sak som man också. Ska... Fattar ni vad ja, jag ja, menar? Ja, ja. Ja. Mm. Men, men jag, jag tänker en, en grej som vi sa i förra avsnittet, mm. eh, som, som jag inte har tänkt på så mycket tidigare innan, mm. innan jag såg. Jag, jag, tyvärr minns jag inte vem det var som skrev det. Men det var så här, att ja, lev första delen av ditt liv under dina inkomster eller under dina tillgångar, för att andra delen av ditt liv kunna leva över dina tillgångar. Mm. Uh, och jag, jag tyckte det var så fint, för då var det så här att, okej, okay, med första delen av livet så jobbar jag för mina pengar. Mm. Att det, och sen så kan jag liksom andra delen av mitt liv njuta mm. av de pengarna och att pengarna jobbar mm. uh, för, för mig. Exakt. Ja. Mm. Och, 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 då, och, och I samband med det så pratar vi också att den största avkastningen som inte syns på pengar mm. är ju tid. Exakt. Att, mm. att, att jag kan köpa mig tiden mm. för att på, på många sätt, och där tror jag att vi, vi har samsyn, att tid är ju förmodligen mer värdefullt. Det är också en sån grej som jag börjar inse när jag blir äldre. Mm. Tid är nog mer värdefullt än pengar. Mm. Faktiskt. Absolut. Absolut. Uh. Och sen måste jag säga en grej som sammanfattar de två teserna. Mm. Är, är liksom, jag har aldrig någonsin liksom träffat... Jag är nu 40, 47, jag har inte någon gång träffat en person som har om och om igen slagit börsen eller indexet. Nej. Har ja. ni? Nej. Jag, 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 jag hoppas att jag typ halvvägs i mitt liv. Jag, jag tror att jag kommer aldrig någonsin träffa en sån person. Så, så varför skulle du tro att du kan göra det? Mm. Och om du skulle göra det, som du sa, det behöver tid. Mm. Och Låt oss säga, om du använder en timme per dag för att slå indexet. Så det är 250 timmar per år, eller hur? Mm. Alltså, vad, vad, är det, vad är lägsta lönen, tim, timlönen i, i Sverige? Ja, vi har... Sverige är faktiskt ett så speciellt något. land att vi inte har en minimilöne. Man kan 100, ju ändå typ 100, 100, 100 100 100, 100 100, 100. Låt oss mm. säga att det var 100. Då är det 25 000. Mm. Eller hur? Mm. Per år. Liksom, vem har så stor portfölj att hen liksom, kan göra samma i extra avkastning? Mm. liksom ni? Ja, mm. en, en procent avkastning är väldigt mycket. Ja, jättemycket. Alltså här, kan du konsekvent överavkasta 1% så kan du få jobb på vilken förmögenhetsförvaltare som helst i hela världen. Alltså, får Få 250 timmar på en side hustle eller på din hälsa. Låt oss säga liksom teorin stora alternativa kostnader. Ja. Så <laughs> jag precis. Men jag tänker, Warren Buffett gjorde det väl ett tag? Ett tag mm. ja. Ett Absolut. tag Men det var ändå ett långt tag väl? Mm. Precis, men det, men det var för... väl också under vissa omständigheter, mm. antar jag? Ja, alltså, så här, alltså det är så... Det var... Jag blev helt förvånad att du tog upp det där, men det, det är superbra. Du var, var nu snäll mot mig, om. Nej, men jag är jättesnäll mot dig. Jag tycker det är jättebra. För att det är mycket myter kring Warren Buffett som folk inte känner till. För det mm. första, de senaste tio åren har han inte slagit index. Mm. Så mellan 2010 och 2020... Så det har jag hört i denna podd. Wow! Och sen är det ju en intervju med Charlie Munger för något år sedan, där han säger uttryckligen så här, innan 2000 så var det en idiot's market. Alltså mm. Han var såhär att man handlade mot idioter. Mm. Men liksom sen 2000 så har ju indexfonderna växt och vad som händer med indexfonder det är ju att, att de sämsta, liksom att vi som investerar i indexfonder säger såhär, nej men vi går ifrån bordet så vi är inte en spelare. Mm. Och då blir liksom, det blir bara bättre och bättre spelare kvar vid bordet och då blir konkurrensen större och större och det blir svårare och svårare att slå index. Så att Buffett säger ju själv, Alltså så här, jag rekommenderar mina efterlevande att investera pengarna i en indexfond. Och, och detta är ändå så här, det som anses vara en av världens bästa investerare. Och sen är det en massa detaljer, att han lånade pengar jättebilligt, cetera, han köpte hela företag. Så att det går inte ens att jämföra, utan de som ofta har slagit index, mm. de har ju ofta gjort det genom att spela ett annat spel. Ja. Ja, och Det är det man ofta inte förstår, att finansbranschen eller fonders uppgift är inte att vi ska bli rika. Om vi blir det så är det nästan ett olycksfall i arbetet. För, för deras jobb är ju att tjäna pengar till sig själva och till sina ägare. Och Det gör de oavsett om det går mm. bra eller dåligt. Mm. Och Jag håller helt med dig att de flesta hade fått en bättre avkastning om de tog de timmarna och mm. la på annat och ökade sitt sparande eller sänkte sina kostnader. Mm. Och Förlåt det sist när blir blev jag helt engagerad <laughs> <Bra>. <laughs> och du vet, Jag kan ju dessutom tycka att, att det är så förmätet. Mm. Alltså att ta en timme om dagen, du vet, jag gör mitt vanliga jobb uh, och sen så går jag på, på kvällen och så ska jag göra en timme extra. Mm. Och det som jag skulle komma till dig och säga, vet du vad, alltså jag har mitt vanliga jobb, men en timme extra på kvällen så kan jag göra ditt jobb bättre. Mm. <laughs> alltså det, det blir så ironiskt, mm. för där är ju folk i finansbranschen som ägnar hela sina dagar, hela sin karriär, hela sin utbildning, hela liksom, när vi andra har möte så här, hur ska vi effektivisera denna processen på jobbet? Så låter deras möte, hur investerar vi bättre? Mm. Och jag tror att jag ska liksom så här göra detta bättre på min fritid genom en prenumeration på, på Dagens Industri. Du bara tittar på det andra ja, Men Jag tänker så, att det är så mycket människo, människopsykologi, att vi alltid tror att vi är lite smartare än alla andra. Ja. Igen, så. Men, och men Jag tror också, jag brukar ju skoja, och jag tror också återigen... Oh, gud vad jag låter gubbig. Men, <laughs> men jag tror att det blir, ju äldre man blir, så tror jag att det blir enklare att jag börjar tänka, jag behöver inte ha en åsikt i alla frågor. Mm. Jag, jag kan, det är okej okay för mig att vara medioker i vissa mm. områden och det är okej. Okay. Så att det är okej okay för mig att investera i indexfonder. Det är okej okay att ha en medioker avkastning mm. för att jag har det långa perspektivet och jag vet att detta är bäst odds och jag vet att på 10, 15, 20 år så kommer jag tillhöra översta decilen eller översta kvartilen, alltså det vill säga de bästa mm. 10, 25 procenten. Jag behöver inte bevisa det. Ja, Nej. Exakt, jag, jag tror att, att bevisa det, det är ett ja. av nyckelorden faktiskt. Ja. I, I många av dessa grejer som vi pratar om. Ja. Liksom. Men när vi överens om att använda dina kalorier och dina minuter till något annat än <laughs> ja, ja, investerande? <laughs> ja. ja. Men du, jag tänker så här, innan vi lämnar den. Är mm. det någon annan skillnad? Om du skulle säga så här, liksom, detta är investerare, detta är en förmögenhetsförvaltare. Vad är skillnaden på de två? Vad va gör de på dagarna? Liksom? Vad tänker de på? <laughs> Men, ja, alltså för, en förmögenhetsförvaltare tittar på alla tillgångslag. Investerande är mer för, för mig är det lite mer aktier och vara ja. lite aktiv och handla. Och ja. liksom. Jag tycker att, att äh, förmögenhetsförvaltning är lite mer passivt och, och liksom långsiktigt. och, och Längre intervall kan man ha. Liksom. Ja. Okay. Och diversifierat har du också. Ex exakt. Mm. Och liksom, jag kan kolla läget en gång per kvartal, en gång per år. Det, det, ja. det räcker till. Liksom. Och, ja. liksom, kolla var, var står vi någonstans, är det dags att liksom, uh, byta vikter av, av olika tillgångsslag och sånt. Alltså, jag tror att det är lite, lite mera uh, liksom passivt och tar hela marknaden och alla tillgångsslag ja. till bilden. Men vet du vad, vad ska jag ska lägga till, mm. tänker jag, nu när mm. du pratar. För jag håller med om allting det mm. du säger. Men det jag skulle lagt till faktiskt är att... För du säger titta på hela marknaden. Mm. Jag skulle säga såhär, och titta på hela ekonomin. Mm. Alltså mm. lite mm. så som vi pratade om så här och jag tror att en förmögenhetsförvaltare i mitt liv, mm. och jag märker, jag märker, det är roligt, för jag har inte gjort en distinktion innan, men jag, mm. att jag börjar mer med mer dra dit, att det viktiga för en investerare är det nog viktigt att slå marknaden. Yes. För en förmögenhetsförvaltare tror jag att, att personen ska nå sina ekonomiska mål. Exakt. Att det är inte är så viktigt att slå marknaden, utan det är, det är viktigt att säga så här, amen, har du det livet du vill ha? Mm. Klarar du oförutsedda händelser? Har du den möjligheten? att man tittar och, se, och jag tror att en förmögenhetsförvaltare skulle kunna säga så här, har du vunnit spelet, sluta spela. Mm. Alltså såhär, nej, du behöver inte ta mer risk. Du behöver inte mer pengar. Yes. Medan jag tror att en investerare kommer aldrig säga så här, jag har tillräckligt med pengar. Eller jag har tillräckligt med avkastning. Exakt, det är alltid lite konkurrensdrivet. Ja, att det, att det är precis. Ja. Äh, ja, men det blir, men när du sa så att man, att man då som förmögenhetsförvaltare är mer passiv, och så, så tänkte jag så ja. Om man har diversifierat, då är man ju också kanske säker på att man behöver inte... Man har, risken är inte för hög. Liksom. Mm. Så alltså man behöver inte hela tiden hålla på och mecka med förmögenheten. Liksom. Ja. För mm. att den ska, man är ju kanske osäker. Och så. Ja. kanske är mer säker. Mm. Eller? Ja, ja. Skulle man kunna vara? Jaja, men jag tror att ja, ja. Jag tycker att bägge är bra sammanfattat. Ja. Liksom. ja, men jag tror att man är mer trygg. Ja. För det, för där är det också roligt, för vad, vad är det du sa? Vi kanske kommer till det senare, men mm. vad är det du har? Du investerar all din pengar typ i tre fonder? Fyra fonder? Ja, typ. Ja. ja, men typ. Det behövs det är inte. Det behövs. Och, och jag, Enkelt. Jag, och jag påstår ju lite samma sak, att i en privatekonomi, om man liksom skalar bort all onödighet. Du, liksom, du behöver två bankkonton, ett lönekonto, ett buffertsparkonto, och sen en aktieindexfond och sen behöver du kanske någon olika räntefond. Ja, jag Let, håller helt och hållet med Det behövs på riktigt inte mer. Nej. Nej. Uh, Nej. Att, att lite så här, För jag tror också... Sa du inte, skrev du inte något så här att det ska vara enkelt? Det var inte ja. det finska sättet. Nej, jo där. Gör, gör det så enkelt som möjligt. Men, jag tror det där är... Jag tror det är också liksom två sidor av myntet liksom. Ja. Att, Först och främst försöka att, att hitta ett ramverk som är, som är enkelt. Liksom. Vi kommer att prata om Total Return, return Approach idag och, liksom, och där behöver vi just inte mera än tre, fyra instrument. Mm. Och, och det kommer att vara good enough som du ofta säger. Ja. Och liksom, man kan alltid försöka optimera och liksom försöka hitta nya, nya saker, nya grejer, nya ingredienser men troligtvis kommer de de enkla instrument och de enkla ingredienserna vara var liksom tillräckligt bra. Ja. Och, och sen en annan grej är just att använda enkla produkter. Ja. Som du sa, liksom sparkonto, räntefond, indexfond. Och det kan vara jätteenkelt att köpa hedgefonder. Ja. Eller, eller liksom. Men de på andra sidan använder ganska komplicerade lösningar i sig. Ja. Och liksom du kommer bara troligen förlora pengar då. Ja. Och jag, jag måste säga att jag, jag tänker lite samma när det gäller liksom blandfonder och fondrobotar. De är ganska röriga faktiskt. De, de, de har ganska mycket olika fonder i dem och liksom. ja. jag är inte helt säker, behöver vi dem? <laughs> för att liksom de fyra kommer att vara tillräckligt bra. Good ja. enough. Ja, så. absolut. Så, uh, så nej men, keep it simple. Ja. Men jag tror ändå vi måste ta den diskussionen, för att jag tror annars kommer lyssnarna vara så här... Oh. <laughs> uh, nej men jag, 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 kan, jag kan hålla med, uh, men jag gillar ju fondrobot. Att jag gillar Lysa inget konstigt. Mm. För att om vi tar den här upplägget då med sparkonto, buffertkonto, räntor och mm. aktier. Så för någon som är ny, så påstår jag att där löser ju Lysa 3 och 4. Du kan mm. ha buffertkontot, du kan ha aktierna, du kan ha räntorna. Och det är good enough. Ab är, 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 är det perfekt? Nej, det mm. är det inte. Men det är good enough. Men jag, jag tänker att vi ska titta på det, för att det roliga i den, när vi kommer in sen på den här total return approach, alltså eh, Jussu, mm. eh, han har gjort en berömd tråd i forumet där han var så här, fyra hinkar, principen. Eh, Natt så so <laughs> bra. Uh, so, so, och så gjorde han en egen. Det, det, det sa det jag sa inte. Svengelska. Det var jag så igen, detta är för mina lyssnare som älskar min svengelska. Uh, så so, det var en bonus uh, till er, man ska vara seriös. Uh, uh, det, det, ja. Faktiskt, det sa jag okay. inte. Jag, sa, jag sa, sa att jag vill ge ett alternativ. Absolut, ja. absolut. Uh, absolut. Mm. Men du, jag tänker uh, om vi ska ta... Ska vi går in på det sen då? om en liten stund, eller? Ja, men vi kan, ja, men, nu ja, vi kan, vi kan ta nu direkt. Ja. Mm. Så kan, eh, men nej, vi måste ta en fråga till. No. För, för vi sa så här att man ska hålla det enkelt. Mm. vet när det dyker upp sådana här grejer som till exempel krypto mm. för, för två år sedan, eller för, äh, två år sedan, fem år sedan. Mm. Hur tänkte du då? Tänkte du så, åh, ungdomar. Ja, det. lite, lite <laughs> så för att vi börjar vara lite gubbiga. Men, ja. <laughs> men uh, jag tänkte not, not again. Det var faktiskt min liksom, första reaktion. Att ja. liksom. Nej, men känner det. du också så att när man har varit i finansbranschen länge, att det är samma grejer som kommer om, men att det bara är olika generationer? Ja, och olika liksom, paket. <laughs> ja. Ja. Har... Men, men det gör ju också att man känner så att nu är det något nytt. Mm. Detta kommer förändra saker för alltid. Mm. Ja, men, nu, och och, och krypto fördes ju, eller pratades om på det ja. sättet att nu kommer vi kunna göra helt andra saker i vår ekonomi. Mm. Ja. Så det är inte så konstigt att folk tyckte så. Mm. Ja. Spännande ju. Absolut, men mm. det är så skillnad på krypto. Alltså, mm. Återigen, som jag tror krypto som användningsområde och sen krypto som spekulation. Ja, ja. Exakt. De det där och man ja. tänkte så, jag är exakt. en del av framtiden ja, men exakt, <laughs> nu. <exakt. laughs> det, det, det är lite konsp konspiration där. Ja. Liksom. Där finns en teknologi som, kon, som kan vara ja, användbart i, i ja. framtiden. Vi tänker på den blockchain till exempel. Exakt. Ja. exakt. exakt. Men, men liksom, det finns ingen business där. Liksom. Ja. Nej men, och egentligen handlar det inte så mycket om krypt utan Nej. det som jag var egentligen fiskad efter det var Nej. lite det du sa, att för att när man har sparat och investerat så länge som du också har, mm. så börjar man ju se vissa saker som kommer Nej. om och igen. och du vet Jag brukar ju skoja om, alltså så här, jag har jättemycket empati för folk som har förlorat pengar, som på SBB. Mm. Men hur kommer det sig till exempel att vi inte förlorar några pengar i SBB? Nej, för att för en generation sen så hette det Fingerprint. Yes. En generation innan dess så hette det eh, till exempel Northland Resources mm. eller Flyme. Ytterligare mm. en generation innan dess så var det mm. Anato, och Ericsson mm. och Framfab. Och ytterligare en generation innan så var det något annat. Mm. Eh, och, och det är väl också det där att att ta det lugnt, sitt still i båten. Mm. Att man behöver inte ha den här foamon. Att är det bra, ja men då kan man hoppa på om fem år. Det spelar liksom ja. ingen, det spelar ja. ingen roll. Exakt. Och för mig är det där jätteenkelt. Mm. Jag, jag bara tänker på min farfar och liksom bubblan. Ja. Ja. Att liksom... Det var det. Been, been there, done that. Exakt. Ja. Men du, jag, låt oss ta den här Total Return Risk Approach. Kan du inte berätta så här, hur kom, hur kom idén? Det är inte min idé. Jag tror att det är ganska klassiskt förmö förmögenhetsförvaltning från, från Amerika, tycker jag. Liksom. Bara liksom att göra det så enkelt som möjligt, som vi har pratat hela tiden. Att liksom En portfölj som, liksom, som är allt. Liksom, ja. Så att inga, precis, så om vi speglar lite så här. Så att när, jag, när vi pratar ibland om hinkar, att dela upp det i fyra så ser du så här, nej men istället för att det upp det i fyra hinkar, mm. se det som en hink. Yes. Var istället. Och, sen, och sen, ja fortsätt. Ja, till syvende och sist har vi en portfölj som har liksom en del av, av korta ränta, långa ränta och vad, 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 vad har vi? Ja. Liksom. Och vi kan absolut liksom göra mental bokföring med, med hinkarna men som jag sa, i slutändan är det alltid en portfölj. Och det var liksom min utgångspunkt. Och jag ville också ha den här bufferten där. Ja. Alltså, och, och, som, jag tror att det, det är ett enkelt sätt att se helheten och nu, nu pratar vi mest om just obundet kapital. Ja. Och liksom. och precis, och med obundet kapital så inte ja. hus och inte pension. Utan, utan vad Jussi säger så, så här, Alltså för att där kommer en poäng i detta lite, mm. lite snart. Ja, ja, ja. Eh, för, för att när vi har de fyra hinkarna så säger jag just så här, men det blir lite stökigt, vad ska jag ha i vilken hink, mm. hur mycket ska jag ha, vad ska jag placera varje hink? Så att men det, det har väl kanske också vi upplevt? Lite ja, ja, mm. alltså ja. vi märker mm. att det blir komplext. Mm. Så just utgår från ett annat sätt, så jag säger okej okay, men jag vill ha ett, en helhetssyn, på, eh, på min ekonomi, på de obundna tillgångarna. Alltså inte mm. huset, inte pensionen, men det ska inkludera min buffert mm. och mitt finansiella sparande. Mm. Och, och Sen så tar du avstamp, eh, i, istället för att liksom tänka så här, eh, liksom delar, så säger du så här, men utgå från din eh, då, eh, risktolerans och riskkapacitet och sen så gör vi en riskbudget genom att man multiplicerar dem. Mm. Men jag tänker att vi, vi börjar, och jag kan säga också så här för dig som lyssnar mm. och titta. vi har gjort Jusso och Äter i forumet har gjort en Excel. Så mm. man kan bara liksom följa detta vi kommer att prata om nu och så spottar den fram resultatet. Så att det blir liksom som en liten så quiz. Så man själv kan lägga in sin ja, risk. Ja exakt. Och, eh, exakt. Och, och vi har ja, värden från 1 till 5. Liksom. Så ja, så ja. ja det är jättebra. Ut. Så att om vi tar så här, så, vad, vad skulle du säga, så här, risktolerans? Ja, i, I korthet, liksom en kombination av, av, av våra liksom, vår naturliga förmåga att ta risk och, och, och vår erfarenhet. Exakt. Vad, vad har vi sett? Vad har vi upplevt? Och, och sånt. Exakt, ja. så det blir ju väldigt, det är ju väldigt personligt och det, där finns ju jättemånga så att vi gillar egentligen inte bära risk. Nej, alltså nej, när man gör sådana här nej. psykologiska undersökningar så är det alltid mycket mindre än vad man tror. Absolut. Vilket alltid sen blir också roligt i andra änden när man frågar såhär, okej okay, men du gillar inte risk men du har 100% aktier. Exakt. <laughs> och så blir det såhär, <här> Och där har ju du då till skillnad då gjort eh, tillsammans med de äter, eh, att man väljer på den här risktolerans. Yes. Så får du välja Carro, så nu, nu gör vi detta på yeah. dig här. Mm. Så hur, hur den är du som investerare? Så om du har risktolerans ett, då, så jag är rädd för ett börsras på över 10 Nummer två, ett börsras på 20 alltså jag skulle förlora 20 av mina pengar, det gör runt. Eh, tre, jag, jag höll mitt huvud kallt vid coronakraschen. Fyra, ett börsras på 40 skulle bara liksom öppna fantastiska möjligheter. Och nummer fem, jag har upplevt en krasch på 50 och jag agerade rationellt. Så du får välja en av dem. Ja, alltså vi brukar ju prata om att det är en möjlighet, men jag tror inte att jag skulle vilja ta så mycket risk mm. alls faktiskt. Du känner ju mig. Ja, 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 alltså precis. så lite risk som möjligt. Så är det på att ett börsras på 20 skulle göra ont? Ja, jag skulle inte vilja veta mer. liksom. <laughs> det det roliga roligt på det sättet att Karo är en briljant investerare. För Hon är så här, jag vill inte veta, stoppa huvudet i sanden, komma tillbaka jo, att sex vet, månader. Och så har ja, ja, men för att jag vet så, jag behöver bara vänta. Ja. Och så ska jag inte liksom, gö, göra mig otjänsten att sätta mig in i vad som händer under tiden. Nej. Det kommer gå över. Ja. Men vi, ja, vet är du vad, klart. då är vi så här lagom. Du får en lagom, trea här. Ja. Jag, <laughs> jag kunde hålla mitt huvud kallt. Vi, vi borde ha ett alternativ, jag stoppade huvudet i sanden. <laughs> ja, ja, <laughs> ja men absolut. Bra. Men då får du typ en trea. Mm. En, en trepoäng mm. här. Mm. Bra. Och sen är nästa då är riskkapacitet. Yes. Och Och liksom, ja. Hur ska du förklara riskkapacitet? No, ja, ja, risktolerans är det, det, det liksom din förmåga att liksom... Det, det, det är mest psykologi. Riskkapacitet är liksom, hur ser din ekonomi ut och liksom... Och liksom Hurdant hur hur den läge eller hurdan situation har du i, i livet? Och hur mycket kan du acceptera faktiskt? Liksom, ja. risk. Det kan vara att du är, du är jättemodig och kan palla risk. Men det kan vara att du är... Du borde inte. Eller precis så här. <laughs> ja, jag kan göra detta. Ja, ja. ja, men bara för att du kan så borde men... du kanske inte göra det. Exakt. Så men... att det är mer en rationell, kan man säga, att det är mer rationell syn på risk. Absolut. Och det, och det kan vara att liksom, som person kan du ta mycket risk, men, men du är i, i sådant läge i livet att det, det går inte att ta risk. Mm. Mm. Det, det kan vara att liksom, du, du har blivit sjuk eller arbetslös eller något sånt. Och liksom då, då kan det vara lite bättre att liksom, uh, ta, ta risken ner. Ja. Ja. Så att där har vi då också i den här eh, liksom quizen, så får du då en fråga så här, hur, eh, hur ser min ekonomi ut? Mm. Och här får man då pluspoäng, mm. eh, okej? Okay. Så du får noll poäng om det är så här, jag har inget jobb. 1 poäng om du har ett jobb och 2 poäng om du har ett fast jobb med bra arbetslöshetsskydd, alltså a-kassa, inkomstförsäkring. Och där får du inte välja att du har ett jobb och det så. Att du mm. väljer Nej, bara, jag en, bara av en av dem. Av dem ja. okay? mm. Så antingen 0, 1 eller 2 poäng. Mm. Så vad skulle du säga? Jag har ett jobb med arbetslöshetsskydd. Ja, så då får du plus 2. Ja, och sen är nästa, jag har utbildning och professionella kunskaper som, gäller, som är, liksom funkar på arbetsmarknaden. Alltså att jag har högt humankapital. Mm. Ja, det tycker jag. Ja, okej, okay. bra. Så då har du tre poäng. Jag har inte uppnått hälften av mitt mål för FIRE eller pension. Jag har uppnått det. Ja, okej, okay. ja. då får du inget poäng. Mm. Jag är under 55 år eller över 10 från min pensionering FIRE. Förlåt, jag är under 55 jag är år. Under 55, ja. Ja. Mm. Så då får du en poäng här. Mm. och Sen minuspoäng får du om partner eller familj är sjukledig eller arbetslös eller jag planerar att köpa ett hus i framtiden eller jag har mycket pengar i ett företag. Nej. Så inga Nej, minuspoäng. minuspoäng då. Ja. Så Nej. då fick du två plus ett plus två. Så du fick fyra poäng mm. på mm. den andra. Okej, okay. bra. Så nu har vi då riskkapacitet och risktolerans. Då ska vi göra riskbudget. Så yes. vad är riskbudget? Riskbudget det är, liksom, det är i princip tillgångsallokeringen. Mm. Det är liksom, och den bör liksom spegla ens risktolerans och riskkapacitet på, på ett bra sätt. Mm. Så liksom, riskbudgeten försöker att svara på bägge risktoleransen och kapaciteten mm. svar. Och där har vi den där Formen. Exakt. Mm, ja. Så, så att då, då går vi från alltså att vi har liksom de här två riskpoängen mm. så till att se, okay, så hur, vilken risk, hur mycket ska jag placera då, till exempel i aktier? Mm. Och då har just så här gjort en formel så att denna finns beskriven och man kan räkna, men då är det 50 procent gånger eh, risktolerans. genom risk -poäng. Risktoleranspoängen genom mm. fem. Vad hade du i risktoleranspoäng? det tre? tre. Ja, tre, ja. Mm. ja. Mm. Så det är 0,6 gånger 0,5, så mm. då har du 0,3. Ja. Sen hade du då riskkapacitet, eh, samma sak, 0,5 gånger riskkapacitet. Nej, fyra. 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 Ja. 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 Så då har du 0,8 gånger 0,4, ja. så mm. det är 0,7. Mm. Eller hur? Mm. Och sen minus eh, är 10 procent för att korrigera neråt. Och då hamnar vi på 60%. 60-40%. Ja, 60. 60 procent. 60, 40. ja så, <laughs> precis. Och då hamnar vi på en 60-40-portfölj. Att Hur mycket du ska allokera i högrisk är 60% procent, eh, i det här. Mm. Och då kommer vi sen till, okej okay, så hur, hur kan man då placera då sina, sina poäng? Och där har ju du då kategoriserat, ska du prata om det här med risktrappa? Ja, oh, yes. Kort. Så, kort, okej. Okay. Så jag, jag har liksom, jag har fördelat risken och tillgångar till, till fem olika riskklasser. Mm. Och, och nu är det förmögenhetsförvaltaren som pratar. Exakt, exakt. Eller hedgeförvaltaren. Nej. <laughs> <laughs> Förmögenhetsförvaltare. Så jag har fördelat dem, dem, dem i, i fem klasser. och liksom. Uh, ett är det lägsta risken och 5 är det högsta. 5 i min modell är faktiskt spekulativa tillgångar som jag inte rekommenderar. Mm. Eller om man använder dem så ska det vara jätte, jätte liten del mm. av pengarna. Typ och... vår lekhink. <laughs> <laughs> vad, vad är det för något? Ja, precis. Men uh, i princip uh, kategori eller klass 1 är, de är nästan helt trycka pengar. Mm. Alltså det, för, för för många av oss är det bankkonto med de insättningsgaranti. Det, det, det kan vara också en, en, en penningsmarknadsfond eller något ja. sånt. Så, vi, så, så, så att vi ser det liksom som, som en trappa. Mm. tänker jag där, liksom Längst ner, första trappsteget, lägst mm. avkastning, lägst risk, mm. trygga pengar. Och det är ju mm. det som du också sa är fint i denna. Säger så här, jag vill ha med eh, bufferten. Jag vill ha yes. med mina säkra det pengar. Det där är faktiskt bufferten. Ja. Ja. Så att där måste vi ha liksom, den, först, den första eh, delen. Mm. Okej. Okay. Och så nästa, nästa riskklass två. Det är, två. Alltså det, är, risk. det är låg risk. Ja. Och det är ofta räntefonder, men de är liksom vad som helst räntefonder, utan de måste vara räntefonder som är som är hög kvalitet. Alltså medellånga stats och företagsobligationsfonder som, mm. som är bra kvalitet. Alltså inga high yield eller sånt, utan det, det, det bör vara vara ganska trygga. trygga mm. så, där. Så, så som vi pratade om i avsnittet 317 om räntor, så sa vi såhär, vi vill låna ut till den du, kompisen som alltid betalar tillbaka yes. och relativt låg ränta eftersom det är tryggt på kort tid. Så trygga, trygga räntor. Men där får man ränta och durationsrisk ja. i alla fall. För att liksom i kategori 1 finns det typ inga risker. Ja. No. Så, så först är nollrisk, det noll risk. Men den största risken är att lågkast, avkastningen ja. kan vara låg. Ja. <laughs> Vilket är en risk. Ja, som absolut. förmögenhetsförvaltare, mm. återigen om vi tittar på som förmögenhetsförvaltare, om du har för låg avkastning så kan det ju hända att din klient mm. inte får ihop tillräckligt Exakt. med pengar för att kunna ha, nå sina ekonomiska ja. mål. Ja. Så att det är, för många ser inte det ibland som en risk. Karu, du ser... Det är lite så, ska jag ha, ska jag ha så låg risk i alltså. Sparande. Vi har ju pratat om att man ska ha mycket fram till 55. Mm. Ja, göra... Det är lite förvirrande. Ja, men ska... bra. Vi kan också säga så, i den här excel excel-filen när du har matat in detta ja. mm. så får du det här förslaget, du borde placera då, så här, 60 nu, nu har vi inte gjort det på Karro här för vi gör det live, men jag skulle säga att då blir det liksom 60 som ska in i hög risk eh, och, och sen blir det väl låg risk och trygga pengar. Mm. Att du får fördelning mellan de här olika trappstegen, mm. Mm. vad du ska välja. Men om vi gör en liten paus då och ett mm. sidospår. Det som Karro säger här nu, ja, men vi hade ju förra avsnittet där vi pratade att Karro är ju ändå ung, mm. så borde man inte ha en liksom, högre risk. Och det, förlåt, och det, och det säger du också så här i, när du skickade till mig ändå, så här, Jan, jag har svårt att tänka mig att majoriteten av oss borde aldrig någonsin ha en portfölj som är något annat än då 60, 40, 70, 30 eller 80, 20, alltså i det intervallet. Ja. Berätta, ja. Ja. Hur, hur tänker du? <laughs> Men, uh, har du någonsin tänkt att liksom med skillnaden mellan 80, 20 och 60, 40, att 80, 20, där har du fyra gånger hög risk jämfört med låg risk. Och, och 60-40 är faktiskt 1,5 gånger. Fattar du vad jag menar? Ja, ja absolut. Alltså, det låter inte så stor skillnad, men mm. det är faktiskt mm. jättestor skillnad. Och jag tycker att liksom... Och vänta, äh... vi kan förklara för den som inte hängde med. Vänta, vad pratar just om nu? Det var inte, jag hörde inte fel på finskan. Nej, men det handlar om så här att 80-20 då har jag 20 lagrisk yes. och så fyra gånger för att komma upp till 80. Yes. I 60-40, för att gå från 40 till 60, så är det bara en och en halv. Så att det är liksom proportionellt. Exakt. Propor det, det låter inte som 60-40 eller 80-20. Det låter ganska liten skillnad, ja. 20 procentenheter. Mm. Men om vi tittar på skillnaden i faktiskt tagen risk, Exakt. så är risken väldigt mycket högre. Jag är mm. jätteglad att du säger det. Det känns som att du har tänkt efter lite mer. <laughs> än, vad, än vad jag har gjort i alla fall. <laughs> För att någon som aldrig har ägt aktier så <laughs> har tänkt alltså ja, det är jättespännande mm. det du säger. Mm. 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 Och, och särskilt nu när liksom, räntorna är tillbaks. Ja. De är tillbaks i spelet och liksom, uh, man kan prata om... Jag tog, var, det, var det Ben Wealth of Commons som pratade om, uh, om, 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 balans, om ja jag tror, och, det, jag tror det. Ja, och liksom, man kan också tänka att okay, om, om, om man har, den eh, för, förväntade avkastningen av aktier är typ 8 mm. och nu för tiden förväntade avkastningen av, av, av räntor är typ 4. Ja, mer, mer, mellan 4 och 8. Ja. Och Har du 50-50 som är ganska låg risk så är, är faktiskt inte förväntade avkastningen för 50-50 6 utan det är typ 6,6 för att man ombalanserar och när man ombalanserar och man får den där riskparitetseffekten från, från räntorna så, så det faktiskt liksom förbättrar mm. avkastningen. Och, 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 de, och det där är situationen idag. Liksom, varför skulle man ha 100 aktier och ha jättemycket, åt, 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 jättemycket risk och, och förväntade avkastning är 8 om 50-50 kan vara 6,5 mm. Precis. Och, och jag tycker också att liksom, jag fattar den där idén om Clyde Path. Liksom, men jag tror att liksom, man kan också hålla samma risk genom tiderna. Jag tycker att liksom, sweet spoten är någonstans 70-30. eller mm. Två tredjedelar hög risk, en tredjedel låg risk. Men, men, jag, men, men så just om jag får utmana förmögenhetsförvaltaren. Jag, jag, håller, jag, jag håller med dig i fördelning. Mm. Men det som jag tror som var den stora insikten för mig i 323an, mm. alltså förra, avsnitt, mm. eller för förra avsnittet det var ju att beloppen är inte samma. Mm. Att beloppen, alltså när, när jag är ung mm. alltså, så, så behöver jag ta högre risk eftersom mm. mitt belopp är mindre. Mm. Om vi skulle ha samma, alltså som förmögenhetsförvaltaren säger, så att men detta är samma summa genom hela livet. Mm. Då skulle jag absolut säga någonstans att det, att det planar ut någonstans vid 60-40. Det är ju så här, det är väldigt få, till exempel om vi tar så här professionella endowment, alltså så här, mm. om vi tar Yale eller Stanford. Mm. Alltså extremt få sådana portföljer som har över 50 procent aktier. I, alltså i alltså princip, deras eh, universitetspengar? Ja, sådana här ja, evighetsportföljer ja, ja. där man skulle kunna argumentera för att de ska ha jättehöga eh, aktier för de har evigt sparhorisont. Ja, sen har de ju sig avkastningskrav och de ska ge pengar till universitetet. Men jag, ty, jag har ändå i många år tyckt att det är så fascinerande att många av de här stora stiftelserna så här, de har ganska låga aktieandelar. Medan vi i Sverige i alla fall mm. är så här, alltså har du inte 100% aktier så är det nästan fel på dig. Hänger du med ja, ja, absolut. Vi har pratat mycket om det på sistone, men det skulle vara kul att veta vad de mm. Var det kommer ifrån, att de vill ha så låg risk? Liksom. Ja, bland annat av detta så tror jag som Jussi säger... För just att de att har att säga, en för, för, ja, ja, och, ja, precis. Och deras mål är kanske inte maximera avkastningen utan deras mål är ju att uppfylla på de målen som universitetet då i detta fallet har. Och jag tror att vi borde kanske oftare också ställa oss frågan som Jussi säger så här. Ja, men vad, är, vad är mitt mål? Mm. Och, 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 och förlåt, förlåt, förlåt. Och Du säger tydligt så här, med mitt mål är att leva ett stressfritt liv. Mm. Då kanske liksom så här, att ha massa aktier, det gör det inte stressfritt. Nej. Nej. Och jag, jag, jag håller helt, helt och hållet med om vad ni sa i, i, i avsnittet eh, 323. Med, och liksom matematiskt har ni helt och rätt, men känslomässigt funkar det inte. <laughs> För att liksom, jag tror att det finns inte någon som kan liksom använda hävstången två gånger. Jag tänkte också på det så här, alltså detta låter sjukt bra, men i, ja. i praktiken, <imagen> alltså <hav> så <hav> så här, du ska ge de här pengarna till någon som är ny på marknaden, belåna det. Och så säger jag så här, du vet, jag skäms ju hur jag var de första 15 åren som investerare. Mm. Alltså jag, vet, jag hade ju inte gett, gett mig själv några större summor pengar. Att, att, ja, vi behöver inte ens gå in, men att du och jag lånade pengar för att investera då. Ja, är så vi mind, tyckte det var bra. Mindblowing. Ja. 80-20 till 60-40. Jag tror ja. att det där, någonstans där är sweet spoten. Som, något som man kan göra, eller köra hela sitt liv. Och det, ja. det, är, det är liksom min poäng. Och det är liksom aggressivt nog mm men försiktigt nog för, för majoriteten av oss. Ja. Och jag, jag tycker att liksom, nya rika till samma standarder borde vara 2030. Ja. Helt ärligt. Liksom. Ja, vad spännande. Eller, men jag tyckte också om det du sa om mm. räntor. Att det ska mm. inte vara någon high yield utan att det måste vara kvalitet. Exakt. Och väldigt stabilt. Man kan ha high yield, men mm. då är det hög risk. De... Ja, jag, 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 får såna, jag får jobbiga känslor av high yield. Och vi mm. har ju pratat om det tidigare. Ja, men gillar... Det är ju den kompisen som... typ förmodligen inte kommer betala tillbaka. Absolut, men det är så, här, så om vi har de där tre kompisarna, för nu kommer vi till risktrappan. Mm. Så Karu, om, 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 om riskklass nummer ett är kompisen som garanterat betalar tillbaka, det är till och med så här, hans föräldrar garanterat han betalar tillbaka, så det är ingen risk. Mm. Sen har du lågriskkompisen, Eller med? Sen kommer riskklass tre, där, där jag gissar att de här high yield hamnar mm. i. Så det är kompisen som är lite så här, oh, liksom så här, vet inte om betalar tillbaka så vi får hög ränta, men generellt ändå betala tillbaka efter någon gång. Den där basisten. Den där basisten, precis. Men sen kommer ju aktier och i denna metafor så blir det, det är ju kompisen som är så här, Ooo! Du vet så här, hoppar fallskärm. Nu tittade katten på sig. Hoppar fallskärm och du vet så här, jag packar den själv, jag vet inte om den vecklar ut. Mm. Så även den kompisen är ju ändå bättre än aktier. Ja, du har den en poäng. Yep. Mm. Så, så att mm. bara för att den är, vi kallar det liksom dåligt, så är ju liksom risken i high yield-fonder är ju fortfarande lägre än den är i aktier. Mm. Och det glömmer man lätt på ja. mm. Jag måste säga, jag har inget emot high yield, men man måste bara fatta att det är hög risk. Och det, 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 den tillhör inte i räntedelen. Liksom. Nej. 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 När man tänker på till exempel Modern Portfolio. Theory, yeah. där, där är räntor, liksom lågriskräntor. Yeah. Hög kvalitet. Och, och high yield är mera som klass som Ja, men ersättning, som... Ersätt, precis, ersättning mm. för aktier. Det är ju superviktigt okay. att se. High yield är istället för aktier. Det är inte istället för andra räntor. Och, Nej, och, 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 mm. och det är precis som du säger, det som är, alltså, jag har ju sagt det så många gånger, men man mm. tror ju att aktier är liksom det svåra. Mm. Men det är ingenting mot räntor. Mm. För att till exempel bara high yield, alltså svenska high yield hade jag inte tagit i med För det är så här 70 procent fastighetsmarknad, eh, vilket så här kan gå precis hur som helst. Där är liksom likviditetsproblem. för tyckte man nog att det var ganska så ja, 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 men, liten risk. Ja, ja, ja precis. Men, men utan det ska återigen ska vara uh -huh. globalt eh, etc. Mm. Men, men jag tycker ju att det är lättare att förstå aktier. Precis mm. som du sa, att det kan vara svårare att att förstå räntor. Men jag förstår ju den typen av räntor som du pratar om, mm. Josse, äh, mycket mer än jag förstår sådana här där man har satt ihop äh, olika företagslån och det är inte säkert att de företagen kommer betala tillbaka. Och så kallar vi det här gild för att det låter ju bra att det är mm. <laughs> liksom. ja. Men, men äh, Så för mig är den här high gild är komplex. Ja. Men, mm. äh, men äh, vad heter det, sådana obligationer som... Men det är också säkert, och det kan också vara... Vänta är... lite. Vad kallas såna där man lånar ut pengar till staten? Just, uh, st Investment sta grade, till exempel. Nej, ja, sta statsskuld. Ja, det, det fattar jag. Mm. Det är ju enkelt att förstå. Ja, ja. Men, men jag tänker så här. Här behöver man, återigen... Alltså så här, det, det, nu, vi, nu gör det känns som att vi gör det lite mer komplicerat än vad det egentligen är. Mm. Utan du behöver, liksom, om vi skulle ta de andra stegen i, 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 i den här trappan. Så risk, första trappsteget är så här. Det är trygga pengar, det är bankkonto, insättningsgaranti. Steg nummer två, det är låg risk, det är alltså så här, eh, säkra räntepapper. Säkra, eh, liksom. och, och där, i, I den här Excel-mallen så har vi också så här förslag på liksom, typ av fonder som man kan titta på. Ja. Mm. Ja. Men det fina här är också, så här, detta är detta man ska inte sluta, till exempel om man har Lysa behöver man inte sluta med Lysa, för att tvärsnittet hjälper en fondrobot med. Men mm. Detta är bara mm. ett, liksom ett annat sätt på att se på det. Och det fina här är att gör man fyra hinkarprincipen eller man använder jussus checklista och de här stegen så hamnar man på ganska samma ställe. Mm. Ja, så förstår. att alla, all, det är lite så alla vägar leder till rum. Ja, fast det, det <laughs> känns fast ändå ju... som vi pratar om något annat här idag. Mm. Ja. Jag gillar det som du säger som att det ska vara enkelt. Ja. Ja. Och men nu så sitter det. vi här och har den här ekonomipodden och vi har hur många olika konton och, och grejer som helst. Jag tycker det är jättejobbigt, Jan. Jag tycker det är jättejobbigt. Vi ja. <laughs> förstår att det är liksom för att vi håller på med ekonomi. Nej, Karin, det är inte för att vi håller men på Men jag med... hade gärna bara haft de här tre kontona, ja. ja. på och 40 Ja, det hade nog passat mig faktiskt. <laughs> ja, <Och> jag <laughs> säger... Jag, jag gillar det vi pratar om. Ja, och jag <laughs> säger, och bra, då ska jag så också för the record säga att ett, ja jag håller med Jussi modell är mycket bättre, mycket enklare mm. än att svara på två frågor och gradera yeah, alltså, yeah. en fyra inkapricerad, mm. nej, nej, köper det vilken dag som helst. Och sen Karu det är inte för att vi håller på med pengar, det är för att vi har varit på alla jävla ställen och man kan inte avveckla allting, utan det är så här, vissa pengar, de sitter där mm. och då kan vi inte stänga ner det kontot. Är du med? Men jag ja. håller på med den där förenklingen. Åh, oh, det känns jätteskönt att höra. <laughs> <laughs> Bra. Ska vi ta riskklass 3? Ja, no, det, det är ganska enkelt. Ja. Det är hög risk. Det är hög risk ja. och det, det är high yield, som vi, som vi sa. Och där har vi liksom indexfonderna. Där har vi liksom blue Chips -aktier, alltså vanliga. Typ investor, Exakt. till exempel investmentbolag. Okay. Alltså, och om, fast jag säger att jag har inte någon gång liksom ägt enskilda aktier eller fast jag säger att jag rekommenderar indexfonder. Jag tycker att det är helt okej okay att ha en, liksom, en diversifierad aktieportfölj mm. i denna del också. Ja. För att liksom, särskilt om de är de är liksom bra bolag som man mm. äger. Men kan man säga det också, så jag brukar ibland säga, detta är ju den delen i, mm. i, i strategin som ska stå för tillväxten, som ska Exakt. tjäna pengarna. De andra två delarna ska mm. bevara, lågriskdelen ska yes. bevara pengarna och trygga pengar ska göra min vardag. Det är pengarna jag kan använda till liksom, när något händer eller till konsumtion. Och här vill vi ha liksom ganska tråkiga vanliga aktier mm. och indexfonder och, ja. och sånt. Och för att liksom den största risken eller risk, riskfaktorn som vi har här borde vara liksom systematisk risk, marknadsrisk. Mm. Inte, inte särskilt liksom det som händer i ett land eller mm. Ett, mm. Äh, en bransch eller något sånt. Exakt. Ja. Exakt. Så ja, men där, såhär, köp hela höstacken. Okay. Äh, liksom. Exakt. Och kan vi säga redan nu att liksom de, de här klasserna, mm. en, två, tre, de, de räcker till. Ja. Liksom, allt liksom utanför detta är, är liksom bara kryddor. Ja. Ja. Eller lekhink eller spekulation. Ja. Men ska vi ta de sista två då? Mycket hög risk. Ja. Ja, där har vi till exempel småbolag, small caps. Mm. Och liksom, och, om, vi är inte rekommenderade branch branschfonder eller några nischfonder, men sådana kan, kan man ha. Uh, och, uh, Jag skulle säga att det är också sånt här, typ faktorfonder. Exakt. Eller, uh, eller liksom den, den typen. Yes. Sverigefond, Sverige alltså en specifik Sverigefond. Yeah. fond. microcap Sverige, yeah. liksom. yeah. sådana såna yeah. fonder. Yeah. Och, och, och samtidigt, när, nu när vi har hamnat i, i denna klass, så man borde ha en ganska liten yeah. andel av dessa i en, i en portfölj. Mm. Och här har vi liksom uh, Bredvid det där systematiska risken har vi också lite ökad osystematisk risk eller till och med politisk risk. Mm. Att liksom, man kan också ha tillväxtmarknader här. Exakt. Och där ja. har vi faktiskt en fråga om tillväxtmarknader. Ja, men precis. Jag ska bara kolla först, hänger du med på denna skillnad ja. på systematisk ja. mm. mm. osysselsättning? Vi hade ju en fråga mm. kring det där med, med tillväxtmarknader. Yes. För du är ju jurist, du gillar ju det här Rule of Law. Mm. Så kan du inte bara ge kort din syn på tillväxtmarknader till exempel? Ja, jag fattar att det finns väldigt mycket potential där. Att liksom, och det, det, det är mycket tillväxt när det, det gäller befolkningen det, när det gäller liksom ekonomi. Men samtidigt, jag är lite tveksam för att just för den där ”rule of law”, att, alltså de menar att, att uh, demokrati och demokrati, uh, det, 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 det är det som... Det skavar lite? Exakt, och, och det integritet och, och uh, transparency och sådana grejer, compliance. De, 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 de är inte inte så bra där. De är där inte på vart. plats Nej, ordentligt, inte. kanske i vissa länder. Egentligen. Nej, för, det, för, det, för, det, för vi pratar om alltså, det är bara så här Brasilien, Ryssland, mm. Indien, Kina. Exakt. Eh, ja, och alltså, vissa afrikanska länder alltså, antar jag, Afrika, där man liksom, också ja. går in och investerar. Ja. Ja. Mm. Exakt. Och för mig är det ganska hårt att liksom, liksom skicka pengar till de länderna och, liksom, och sådana ekonomier. Och Sen tycker jag det kan också vara lite förutsägbart när det gäller deras valuta. Ja. Och därför gillar jag inte så mycket tillväxtmarknader. Jag ser potentialen, men man måste fatta att det, det, det är men mycket det, risk också. Jag gillar ju det du säger. Det ingår inte i basen. För mm. att vi, kommer, vi kommer återkomma till det. Yes. Eh, och Sen kan vi ta den sista då, som är liksom spekulativa eller det högsta trappsteget. Och spekulativa eller ej investerbara mm. eh, investeringar. Så har du skrivit krypto, enskilda råvaror, meme stocks, penny stocks, e-startups eh, Mm. så och fixa en sväng här. <laughs> Vad? det jag så bra för cannabis? Jag vet det är inte, det, det gick ju ja, ett tag. Äh, jag vet att det är lite kontroversiellt att jag har också gold där. Ja, det skippade jag märkte. Det, det lite. Men liksom, ofta är det inget liksom fundamentalt värde i, i sådana investeringar. Det är bara liksom, min motivation. Och ja. är, liksom, om man vill ha dem så är det lite, lite, lite andel. Ja. Men liksom... Ja. Ja, ja, jag skippar dem. Ja. Men, men jag gillar detta, för, att, eh, liksom då, för då hade vi bara för repeterat repetera, att vi hade ju de här risktoleransfrågorna, mm. riskkapacitetsfrågorna. Då fick vi en riskbudget. Då fick vi liksom okay, hur mycket ska jag ha då i risk? Och den kommer ja. även fördela hur mycket ska du ha i de här olika klasserna? Mm. Då den här klass 1, 2, 3, 4 och 5. Och där vet jag också att när du var med på fiket Samman så pratade mm. om, vi pratade om Susanne Sibinski eller hur hon nu talar namnet. Men hon pratar om eh, att, man ska, att man har tre delar eh, i, i sin portfölj, att man har en Core, Building och Limited. Exakt. Vill du säga någonting mer om det? Uh, absolut. Och jag, jag, jag tror faktiskt att vi rörde på detta och, redan, men, men uh, det är just riskklasserna 1 till 3 som är de, liksom, Core Ja. investeringar. Alltså de räcker till. Man kan bygga en good enough-portfölj. Med de tre. Med de tre. Mm. Precis, mm. Så, så att man ska ha liksom mellan 70 och 100 procent mm. av sin totala liksom, finansiella tillgångar, alltså exklusive hus och, mm. och bundna tillgångar. Så kan man ha alltså 70 till 100 procent av sina pengar i core, som är då bankkonto, trygg räntefond, aktieindexfond. Mm. It's good enough. Mm. Exakt. Ja. Mm. Och vill man inte ha då de här Core, ja då kan man ha Building Blocks. Exakt och där har vi mest Riskklass 4. Ja. Och, och då kan det vara liksom lite Small Cap. Det har varit mycket diskussion om homebuyers, home alltså hur mycket borde ni svenska ha i svenska aktier och, och sånt. Och, ja, men, men man kan ha en liten del, men, men, men dessa investeringar är inte sådana som liksom borde vara 50 eller Nej. 60 av, av din portfölj. Nej, så hon säger 0-30 mm. mm. Så om car yep. är 70-100 av din portfölj, building block 0-30 mm. och sen limited eh, 0-10. Exakt. Eh, och, det, och det blir ju de här spekulativa. spekulativa ja. Men det här, Susan Sibinski, är det någon som du har inspirerat dig när du har tänkt ut det här eller är det var kommer det ja, Hon jobbar på Morningstar. Morningstar. Ja, okay. mm. och jag, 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 jag lyssnade på, på henne på många gånger i andra bord och liksom, jag, jag tror att hon har fantastiska liksom, tankar om investerande. Och, mm. liksom. Ja, kul. Och, och mm. De tar ju också detta liksom lite större, större mm. perspektivet. Ja. Men du, vi, vi, du bara så här touchade Hombaes. Hur, hur, <laughs> hur ser du på Hombaes? Har du 20% Finland? Uh, nej, det tror jag inte. <laughs> hur, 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 ser, hur ser du på hur ser du på då? Ja, jag tror att... Vi, vi, vi bor ju i fantastiska länder. Ja. Jag, liksom, jag, jag gillar Norden. Uh, och jag, jag har ganska mycket, en, en, en av mina building blocks är absolut Norden. Ja. Och nordiska uh, småbolag, ja. särskilt. Uh, jag tror att Norden är det bästa stället man kan leva i. Och liksom, jag, jag tycker att, att liksom, på, på, från det perspektivet är det jättebra att ha, ha home bias. Uh, akademiskt, jag är inte så säker. <laughs> men men jag, jag, jag tror att liksom Finland, Norge, Danmark, Sverige, vi, vi kommer att klara oss bra mm. framöver. Och jag, jag, jag gillar home mm. Det är liksom min personliga åsikt. Med, ja. liksom. Men jag fattar att, att om no, någon vill liksom följa akademin här och liksom, ja. har, har inte så mycket. Ja, men exakt. Bra, så att med de här så kan man så liksom, få till en bra portfölj. Ja, jag har varit med länge. Du, kan, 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 kan det. Du kanske är här nytt fan där. kanske inte ja, den här nej, men Det är för också för att jag ogillar när det är komplext och, och mycket. Mm. Och jag vill jag, jag, vill att det ska vara enkelt i ekonomin. Ja, ja men absolut. Nu absolut. jag tänker också så här, vi ska snart börja runda av här, men jag tänker att eh, du skrev ju också någonting så här, det finska sättet. Där det gäller ombalansering. Ja, okej, okay, okej. Okay. Berätta, berätt, för du, du har ändå skrivit ganska mycket om ombalansering. Mm. Där du har skrivit så här, ombalansering är viktigt men inte religiöst. Ja. Tidsbunden ombalansering, ombalansering när portföljen har glidit, ombalansering när man tar ut eller sätter in mm. pengar. Så kan du inte säga, säga någonting mer om det? Äh, men först och främst, jag tycker att det är jätteviktigt att ombalansera. Men, ja. men som jag sa, det... Och, och, och vad menas med ombalansering? Att vi skiftar skifta här, om till exempel riskklass 3-aktierna har stuckit mm. iväg jättemycket, Exakt. så byter jag tillbaka ja. till den jag fick. Karo har min... nu det där 60-40 och liksom ja. plötsligt ja, det har jag hade mm. 66. 34. Ja. Yeah. Och då kan det vara dags att ta, ta risk tillbaka till 6040. Och då, då ska du sälja lite aktier, då, för det har förmodligen gått jättebra med aktier, så, mm. så, så säljer man aktier och, och liksom tar, tar risk tillbaka till 6040. Men vad jag menar här, det kan också vara att liksom, uh, jag, jag kan ha andra sätt att göra det också. Mm. Liksom uh, Okej, okay, vill du köpa något? Okay, så tar du pengar från aktiedelen och du ombalanserar liksom på det sättet. Eller du ombalanserar till 63-37 eller något sånt. Alltså det är liksom momentum ombalansering För att det går bra med aktier, så låt det gå bra. Mm. Och, och sen har jag pratat också om det finska sättet. Ja, liksom. Och beskattning är, är helt annorlunda i Finland. Mm. Liksom, vi vill liksom äga jättelångsiktigt. Och ombalansering är lite, lite problematiskt i Finland med, med tanke på beskattning. Och, och I Finland säger många att om du vill ha 60-40 portfölj, spara 50-50. Mm. För att någon dag ska, det, ska den bli 60-40. Och du, du, du betalar inga onödiga skatter. Mm. För att, vi, vi måste inte betala någon ISK-skatt bara för att vi är äger Mm. våra fonder utan vi betalar skatt när vi säljer yeah. och om det har blivit vinster. Yeah. Och, uh, men har inte ni något sånt också att om man äger i 10 år yes. så får ni lägre yes. skatt? Yes. Så, ja. så är det liksom fast beskattning. Oavsett hur mycket? För, for good, ja. exakt. Och, uh, det är det jag säger, alltså Finland det är som Sverige för, för vuxna. <laughs> ja det var någon som sa det genialiska. <laughs> ja exakt, men också om du har 50-50 så du kan använda den här räntedelen om du behöver pengar. Liksom. Ja. Ja, och jag tycker också att det, det är att nu, nu, nu månadssparar du och du har det där 60-40 som har gått till 66-34. Äh, Då kan det vara dags att liksom köpa dina nya månadsinsatser. 46 mm. 60 eller 50-50 eller 30 mm. eller något sånt. Precis, alltså, så att jag kan, jag kan balansera exakt. det genom när jag månadssparar, när jag yeah. sätter in nya pengar. Yeah. Exakt. Mm. Eller om du får ett bonus varje år sam, samma månad. Och ja, så. Eller skatteåterbäring. Ja, ja, ja. Då, då, då ombalanserar du med de pengarna. Mm. Så, så liksom det är inte det enda sättet att okay, varje jul eller midsommar mm. göra det detta. Mm. Mm. Det kan vara jättebra. Men jag måste säga samtidigt att jag inte gillar liksom blandfondernas eller fondrobotarnas Liksom takt som är, eller äh, intervall. Som, som, det, det, det är för ofta. För mm. att det kan vara att de balanserar varje vecka om det har liksom skiftat. Ja. Så, Men jag brukar det, säga, jag mm. tror jag så någon Vanguardstudie som var så mm. att det är ganska lagom att göra det en till två gånger om året. Ja. Att det, det blir liksom inte jag så mycket. Jag tror att var faktiskt 18 månader. Något ja. är, ja. Det var mm. också... På, mm. Vanguard, ja. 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 Precis. precis. Mm. Snyggt! Carro, hänger du med? Ja, du bara <laughs> Ja, jag tycker det är lätt att hänga med idag faktiskt. Yeah! <laughs> som att jag är lite så trött eller bakom Jag tycker det är jättespännande ja, Enkelfinna enkel, ja. ja. enkel finne med enkel Ja, precis. Men du, jag, jag tänker, jag, jag tänker vi, vi har några frågor som vi alltid brukar säga så här. Um, om du skulle säga så här, vilket är ditt bästa så här, misstag? du har gjort. Har du något sånt? Eller såhär roligt? Det kan vara att jag har försökt att vara lite för klok någon gång. <laughs> Den här manliga övertron på egen förmåga. Exakt, ja, det, kan, det, det kan ha något att göra med råvaror. Ja. <laughs> <laughs> råvaror till och med. Ja, pass, ja, förlåt, ja, ja, jag, jag, jag gillar det, det där tanken om att jag, jag är för min egen förmögenhetsförvaltare. Men det, det kan ju vara att jag försökte att vara en hedgeförvaltare också ett tag. Jag tror att det är, det är min största... Ja. Alltså jag vet, detta, detta vet jag inte om det är sant. Detta är en historia som jag har hört in, i finansbranschen. Mm. Att det finns i vissa råvaruinstrument som egentligen inte är till för investerare, utan de är till för företag som ska köpa råvaror. Jag vet inte om det är terminer eller ja. något sånt där. Men då vet jag att det var någon som satt på en sån här firma och sen en dag så fick han ett telefonsamtal. Och så i andra länderhusen så heter det så här. Hej, jag, jag heter Leo D. Jag jobbar på hamnen i New York. Och du har, du har liksom här 25 vagnar koppar. Vart vill du att vi ska ställa dem? <här> Och det var liksom så här paniken, för du vet han hade köpt det, så här hade han glömt bort dem och så blev det leverans ja, ja. på de här terminerna. Så han var så, Ja, oh, det måste shit. vara så dyrt. han jag sitter, jag sitter med 25 tågvagnar, koppar eller vad det nu var mm. i New Yorks hamn. Då tänker jag på så här- då har man en dålig dag på jobbet. <laughs> jag tror att han glömde att rulla futurer. Ja, så kan det vara, så kan det vara. Du, var. uh, just så här, också en fråga vi brukar ställa till folk. Uh, så här, sämsta rådet i finansbranschen? Oj. Vad är det sämsta du har hört eller läst? Jag borde ha förberett mig för denna fråga, men jag tror det är liksom det här tradingkurser liksom. som, ja. som några banker liksom, marknadsför. Liksom. Pelle gjorde 8000 000 spänn i en månad. Nu är det dags för dig också. Ja, ja. <laughs> ja, jag tror det funkar inte. Liksom. Ja. Och sen tycker jag också att liksom en ganska vanlig grej här i Norden är att, liksom att man, måste, man måste äga sitt boende. Att det, det är den liksom bästa investeringen man kan göra. Att, jag tycker att det är också nåt som... Konstigt. Jag... Har ni det i Finland också? Ja, lite grann. Ja, ja. Är det så? Ja. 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 Och ja, liksom, jag är inte alls, alls säker på det. Liksom, det, det kan fin, finnas saker andra sätt. – att ja. öppna. Mm. Ja, men Det där är roligt. Vi hade ju en... Vi har avsnitt 106 och 107, för dig som mm. inte har lyssnat på det. Då hade vi eh, vd för en, en fastighetsförmedlare yes. som sa, nu har jag slutat som vd, så nu vill jag komma till er. <laughs> – <bara så> <laughs> Prata ut! – Och prata yeah. ut. Och det var jättebra. Och han, det var en av hans poänger var ju det här, Eh, att hyresrätt är ett underskattat lyxboende. Yes, jag eh, med. Eh, och jag har ju också sagt det, så att när mm. barnen växer upp, det är väl inte helt orimligt att vi skulle mm. eh, hamna i en hyresrätt. Plus jag sa Nick Julie, som mm. jag tror vi följer, han bor också i hyresrätt. Yes. Eh, så att... Men vi kan också knyta åt och till mitt sätt mm. som ja, på sistone och... då på sin Instagram har pratat mycket om att det går jättebra att hyra sitt boende. Det kan till och med vara väldigt fördelaktigt mm. ekonomiskt. Exakt. Liksom. Ja. För mm. det finns en grej som vi ofta glömmer när vi pratar om hus ja. och det är saneringsskuld. Ja. Den kommer alltid. S säg, säg ja. Något. ja vad är det för något? För att liksom om 20 år är varje hus, man måste sanera det. Liksom, uh, när vi tänker på 70-talet, 80-talet, 90-talet, det, det har hela tiden funnits material eller strukturer som är inte hållbara. Ja. Och man måste liksom byta och ja, ja. göra dem om dem. Och jag, jag tror att det kommer hända med, med hus som är från uh, 2000-talet också. Ja. Och det ja, säkert, är dyrt. Ja. Mm. Och nu finns det många liksom, lite äldre människor i Finland och i Sverige som har sina gamla fina hus med mycket saneringsskuld. Ja. Liksom. Vi ska faktiskt prata om det. Vi ska göra ett, ett avsnitt med ett företag mm. där vi ska prata om den här EU-lagstiftningen som ska komma att fram till 2050 så ska alla husägare öka energiklasserna på sina hus. Yes. Det är mm -hmm. inte bestämt mm. än, men det kan bli dyrt. dyrt. Ja, det känns som det kan bli dyrt. Men jag kan inte så mycket om det, så vi ska börja. Mm. in. Just det, vi har pratat i en och en halv timme. Shit. Alltså, detta var helt fantastiskt. Det tycker jag också. Ja, tack ja. för att du har tagit dig från Finland och hälsar på oss här. Ja, det var jätteskoj. Ja, Vilken ära. Ja, det, det är äran. Det jättekul ära, att, att ha dig här. Äran är mm, tack. vår. Och tack för att du hänger i forumet och tack för alla dina bidrag. Och jag ska verkligen ta med mig det här att förmögenhetsförvaltare är egentligen mycket, mycket bättre än investerare. Så ja. Tack så mycket. Grym. Grym. Ja. tack Tackar. <laughs> Moro. Så, det var intervjun med Jussu. Jag uppskattar den jättemycket. Vad, vad tänker du? Ja, men jag uppskattar också den jättemycket och jag tyckte om det här. Vi har ju varit inne på det nu i ett föregående avsnitt, det här med enkelhet i ekonomin. Ja, att förenkla. Att förenkla. förenkla sin ekonomi och vad man egentligen behöver. Och här, här knyter vi an till det ja. väldigt bra. Jag tycker Jussu knyter an till det jättebra. Mm. Nej, men jag gillar det jag gillar också, att det behöver inte vara ett alternativ att det är fyra principen eller hans eh, förhållningssätt eller den här total return risk approach eh, Eller total risk-return-approach. Men, alltså att för det ger ungefär samma resultat. Att det är liksom olika vägar eh, leder fram till ungefär samma resultat. Så man kan liksom börja tänka hinkar principen och sen slå ihop alla hinkarna och se vad det blir eller så kan man använda hans liksom, metodik och den här Excel-filen som finns eh, i, i beskrivningen. Och eh, ja, men det, det gillar jag. Och Sen gillar jag många av de här, hans tankar också, att hålla det enkelt. Eh, målet är att ha stressfritt liv. Målet är att ha ett, ha ett rikt liv eh, och, och på det sättet. Så att, ja, men, ja, men jag gillar det. Jag gillar det tänkvärt. Och Sen är det alltid extra roligt att intervjua folk från communityn. Alltså mm. Människor som annars inte är med på mm. podden, alltså eh, som har tänkt, som har funderat, som har gjort en resa. Och Jag tror att det kommer komma lite fler såna avsnitt framgent faktiskt. Mm. Snyggt. Eh, naturligtvis, jag vill eh, säga ett stort tack till dig på Patreon som gör den här typen av avsnitt möjliga, där vi kan bjuda in gäster, och vi kan prata om andra saker eh, lite annorlunda, få liksom en inblick i andras privatekonomiska liv. För dig som lyssnar, så ett, om du vill så lyssna vidare, vad är nästa steg? Då tror jag faktiskt, om du inte har lyssnat på, då tror jag blir avsnitt 323, allt du behöver veta om privat eh, ekonomi, eller 324 tror jag att det är faktiskt. Eh, och, så avsnitt 324, allt du behöver veta om en privatekonomi, sen är avsnitt 99, eller då 263, som är ominspelningen av 99, som handlar om att komma igång med ditt sparande, där vi pratar mycket om detta, aktieindexfonder. Eh, och Sen kan det faktiskt också vara en idé att lyssna på det här avsnittet som vi har om räntor, som det också finns en länk i beskrivningen till. Så jag skulle säga att det är väl de tre avsnitten som man kan lyssna på och rent konkret testa den här eh, Google Sheets eller Excel-filen. Bara som en kul grej och skriv gärna en kommentar i forumet för att precis som vanligt, det är i forumet det händer efter avsnitten. Det är där kommentarerna finns, det är där Jusu kommer finnas och han har lovat svara lite på kommentarer. Så ett, eh, ett fantastiskt stort tack och så ses vi eh, nästa vecka igen.